vilja börja med att tacka Mansour och Seidi för strålande insats för det här programmet. Jag skulle ha lagt under två dagar. Kort men intensivt. Det har varit också ett internationellt program kan man säga. Ganska nordiskt, men vi har ju Spanien refererat. Och lite Iran. Lite finskt kanske, genom mig. Ja. Så. Och jag är väldigt tacksam för allting som har hänt här under de här två dagarna. Och jag skulle vilja tacka så många fler egentligen som inte kan vara här idag. Så. Tacksamheten kan nästan inga gränser. För att jag tycker jag kan komma in på det. Så jag sätter mig här en stund. Så. Lite böcker som har haft en viss betydelse för mig. Ni ursäktar. Ska jag bara installera mig här lite grann. Här finns exempel på vad vi har gjort genom åren egentligen. Och den teoretiska grunden till allting på den här teatern. Och att vi kan släppa in sådana här människor som Mansour. Som gör den här typen av festivaler, det har ju sina orsaker. Orsaken är ju den att man gör en utveckling som grupp och så går man ju till ett visst håll. Och så läser man massa böcker. Vad ska man göra då? Ja, men då får man bjuda in såna här saker som görs här. Och jag är väldigt tacksam för att det finns såna människor. Jag är också tacksam för min familj som har stöttat mig genom alla år. Min farbror Åke var väldigt viktig för mig också när jag var liten. Jag skulle nästan vilja att ni applåderar honom. Men... Ja. Jag har mina kusiner. Jag har 17 kusiner på fädernet och 4 kusiner på mödernet. Och jag undrar egentligen varför det är så, men nästan alla de kusinerna har betytt väldigt mycket under min uppväxt. Och det har lite grann med den här litteraturen att göra som jag tänkte att jag skulle gå in på lite grann. Vi börjar med en text av en av chefhästarna här. Vi får se om ni märker vem det är som skriver här. Ganska nyöversatt. Det är ett ljuset är verksamt och mörkret overksamt. Ljuset är icke skilt från mörkret utan genomtränger det om man bara ger tid. Tid är nödvändigt eftersom de som är äldre än vi är förhållande på lönat. De har levat omgivna av vissa alster som för dem har det invånas tjusning. De följdes med som andra som utgick i dessa alster som garanterades räcka fram till 1890 och någonting. Vi ska inte flytta för undan dem. Det är inte kvar på 1600-talet. Vi väntar oss att deras anda sätts ut på sig själv på de eläten som har givit deras livsstil och andaktighet. Vi ska också bli tjocka och kalla män som ska bli klassiker, ska vi nog allihop bli borgmästare i små städer. Brandkåren ska överlämna till oss när vi väljs in i akademin. Och våra barn ska få deras bestas på samhällsgruppen. Det ska komma nya unga som ska tycka att vi är en och de ska proponera priser av oss. Ingenting säger att den här mannen ska vara så här. Jag tycker det är väldigt bra. Yeah.
Thank you.